Whippet, jag hör dig. Jag ser dig. Ah, fan, galning. Där är du. Oh, jäklar. Superhästmannen kommer här och superhästar sig. Fick du till det? Jajamän. Ser du vad fint det klickade? Jag har ju dragit ner ljudet. Jag hör ju inte när det klickar, men du kanske jag gör hör. Fan vad störande. Ja, det är bara jag drog ner ljudet helt. Man behöver ju inte det där klickljudet någonstans egentligen. Så jag... Nej. Det är bara klicka men... på den här... ja, män och kvinnor. Det här är ju en redstone-klocka. Jajamän. Det... jag vet inte hur mycket redstone-klocka påverkar när man är på så här. Om det blir för mycket av det här. Menar du att det kan lagga oss på servern? Ja. Snygg huvudvändning. ja. jag vet faktiskt inte. Om det blir så mycket lagg av den. Nej, här... Jag tänkte så här. Om det blir det, då vet vi vad som är problemet. Ja, då är det bara att plocka bort skiten. Och så gör man en... För grejen är att det behöver ju egentligen inte... Alltså, med, de här känner ju av när någonting händer här inne egentligen. Vad menar du? Jag vet faktiskt inte. Men nej. Jag tar jag ska bort till XP-farmen. Vi hörs sen. Ha det bra! Hej då! Knäckte du... Du knäckte lårbenshalsen, ja. Gjorde det? Ja. Fan vad men gött. Det blev jättebra. Kolla vad fint det blev. 48 ungefär. Du måste titta. För det som är roligt är, det kanske inte händer just nu, men att du ser att jag gjort ett rör där och sen dispensar det upp. Det ramlar ju ner i röret. Plups. Det är så jävla roligt. Plups. Det är mycket roligare än att bara ha hoppers rätt ner. Ja, ja. Ska den se ut så här eller ska du göra någonting? Jag kan göra det snyggare. Kev kanske kan hjälpa mig att göra det snyggt i och för sig. Han är duktig det på det. Det ser skit ut. Jag menar, det ser skitmycket ut som ett bara en creative server. Ja, det gör det ju lite grann så jag. Just nu, jag vet inte vad han ska ha huset till här bakom. Han har ju byggt på min tomt liksom. Det där är nog Jinx, tror jag. Det är Jinx som har byggt på tomten. Ja, jag tror det. Han gjorde en lerfarm typ. Ja, den får vara där då i så fall. Ja, men just det. Men det, kan det här, man inte bara bygga in dem i varandra i samma material till slut? Det skulle man kunna göra så de sitter ihop, ja. Det kan man ju göra. Fint. Okej. Okay. Akta nacken så du inte knäcker den nu. Nu tittar så mycket upp på mig. Hej då! Hej då! Idag hörni, kära vänner. Jag har en liten grej att göra som jag tänkte testa. Men först tänkte jag hugga ner det här trädet. Och sen ska jag visa den grejen som jag hade tänkt göra. Om det går att fixa det på något snyggt sätt. Jag tror jag har fått ner varenda jäkla bit nu. Jag hoppas det inte är någonting kvar här. Så får det vara. Okej, så här i alla fall. Så först, sen ska jag visa min uppfinning. Här har jag en redstone-klocka som Whippet inte gillar. Den går in i en crafter. Här uppe kan man lägga till exempel då spruce logs. Om vi lägger in några stycken här, då kommer det spottas ut en massa plankor som... hamnar ungefär, ja men låt oss säga, här hamnar de. Så, det åker ner spruce logs i den här och så kommer ni... Vad fan? Flyger för långt! Gud vad de flör lite överallt de här. Okej, nu igen då. Så, det läggs in en massa logs i den där. Jag vet inte om det här någonsin kommer funka. Vi lägger in logs i den här. Och då flyger det in där och så kommer det pinnar här nu. Jag vet, nej det kommer knappar! Damn it! Ni tar knappar. Jag vill ha pinnar. Hur fan får jag så att den bara crafta pinnar då? Hur får jag så att den sparar receptet här? Jag tror inte det går. Nu funkar det i alla fall. Men så fort pinnarna tar slut. Eller som plankan slutar. Det kommer ju bara läggas in i ett av de här. Och då kommer det fortfarande bara bli buttons av det. Det är inte det jag vill. Jag vill ha pinnar. Jag vill ha en automatisk pinmaskin. Okej, jag har en annan idé. How about vi gör en sticky piston? Sätter den där. Och sen kan vi koppla in den med en spak. Och då kommer den dra den ditåt, ja. Så, nej, vänta du. Vad fan ploppar det bort för? Man sitter bredvid kanske. Så, och så drar den dit, precis. Så, först och främst så... först och främst så lägger vi i logs i den här. Och då kommer det att craftas en massa såna, ja... Ni ser här. Nu läggs det in i båda. Nice! Och sen när jag känner att jag är klar med den.
vad lång tid det tar för hoppers att lägga in förresten i en sån här. Det kanske är dags för Minecraft att göra en hopperuppdatering och lägga så här, man kan ju uppdatera med guld och diamant och sånt där för att få dem att gå snabbare kanske. Jag vet inte. Nu har vi i alla fall så vi kan göra mycket, mycket pinnar. Och då kan vi bara trycka in den där och då kommer den spotta ut pinnar. Det går ju jättesnabbt. Det är kanske något sånt jag måste göra. Så, så den sista grejen får man göra manuellt då helt enkelt. Vad ska jag med pinnar till då? Jo, men här nere, nej förlåt, här borta så har vi ju himmelriket med villagers. Och en del av de här kan man byta pinnar med för att få emeralder. Och det är alltid nice hörni. Så jag tänker att jag har faktiskt en träfarm. Varför inte utnyttja den för att autocrafta pinnar? Så det vi skulle kunna göra är att ta med den här, sätta den här borta. Då har jag alltid en pinnmaskin här borta. Då slipper jag ta med mig 5 miljarder stackar med pinnar. Utan ta bara med mig så många logs som behövs. Och som vi vet så är ju logs komprimerade pinnar. Komppinnar har jag alltid sagt. Oh ja, ska vi göra det här kanske? Nu är det någon här. Hallå! Hallå, vad vill du? Jag skulle bara kolla hur det såg ut och vad du gjorde för någonting. Ja. Det var inte så att jag ville tränga mig på. Nej, du får jättegärna tränga dig på. Idag ska jag göra... Oh, jävlar, vad har du supervapen? Det där såg coolt ut. Vad är det? Ska vi se, vad är det för svärd? Den... Oj, den... Looting! Jag vill också ha looting! Looting 3. Är det en bok du har fixat, eller? Nej, det kommer rätt på svärdet faktiskt. Jag vill ha det. Men jag ska göra en jag ska göra pinfabriken 2000 turbo idag. Oj, den lät turbo. Ja, den är skitturbo. Den är en automatisk pinfabrik och då ska så byta man kan ha pinnar till liksom. Byta pinnar med villagers som man får emeralder. Det är sjukt nice. Ja, så jag tänkte jag bygger maskinen i villager farmen och sen är det bara putta ner logs och då kommer den att skapa pinnar automatiskt. Men är det, hear me out. Det är bara en tanke. Är det inte bättre att göra en farm av det här som autocraftar pinnar? Åh jävlar vad bra! För då slipper du liksom göra någonting med... Med logs, ja. Ja, du kom, ja, den här. Man får ju pinnar av de här för fan, ja. Ja, och det kan man ju autocrafta säkert med autocraftingen. För det, precis, då kan man ju ta bort ja, men typ andra blocket med pistons och sen sugs det ner i hoppers och exakt. Så vidare. Du gör en helt vanlig 20-king farm typ. Fast med sådana istället. True that, bruh! Ja. Very cool. Då försvann en video från min agenda där. Very nice. Hade du tänkt att göra det? Nej då. Kör du. Let's go. Gör det då. Men gör det bara. Men gör det bra åtminstone. Okej? Okay? Okej. Ja. Ska jag göra en annan video? Ja, du ska göra en annan video. En tuffare video. Efter jag har käkat sockerkaka. Åh, fy fan vad gott. Det vill jag inte ens käka. Jag och Theodor bakar sockerkaka precis så vi ska äta snart. Nej, är den varm fortfarande? Den är i ugnen fortfarande. Så jävla den är as. Fy fan. Jävla as. Walking away. Backing away. Backing away. Ha så kul med sockerkaka. Nej. Nej. Hej då. Skithäst. Du, där sa han någonting. Vi behöver ju inte alls ha logs. Vi behöver ju bara ha såna här. Och pistons. Det där är ju skitbra. Och då kan vi fortfarande använda oss av observers för att titta ifall det växer upp. Då sätter man observer ganska högt upp. Och då kopplar man ner det till en piston där nere i så fall. Fan, det här var inte så jäkla dumt sagt av han. Han säger många dumma saker, men det här var riktigt bra. Okej, så vi behöver en hög med pistons då. Hur många ska vi ha? Ska vi säga att eftersom vi har 4 observers så skulle vi kunna ha 4 stycken. Vi skulle kunna koppla in... Ja, men det blir jättebra. Fast observerna behöver jag ju för att autoklicka ut den här klockan till... Ja, men precis. Så jag behöver ju ändå en extra observer i alla fall. Sen kan jag koppla ut den med redstone. Fan, det här kan bli bra! Alltså, blir det här tillräckligt bra, då behöver vi inte ens bry oss om någon gång att lägga in logs i den där. Då är det bara att plocka ut pinnar när man vill. Då borde vi ha den ganska nära de här snubbarna här borta. Men det är jättefult egentligen att göra den maskinen här. Vi borde... Ska vi bygga den uppe så att den inte syns? Bygga den typ här. Här i gropen. Här kommer den inte märkas alls att den är här. Nu måste man ju tänka baklänges också, för det ska ju ut sist i någon typ av kista. Kanske till och med flera olika kister som det åker ut i.
här är materialet jag har att tillgå. Så vi börjar väl med själva crafterna, antar jag. Så tänkte jag att jag skulle åka igen på räls. På en sån där hopper-räls. Så hopper och Minecraft i en Minecraft med hopper. Okej, så det ska spottas ut helt enkelt från den här då. Vi kan ju spotta ut så det åker neråt också. Det här kan man göra. Så spottar den bara ner direkt i en kista egentligen. Kan man göra så och spotta ner i den, eller? Funkar det så? Nej, då läggs den ner direkt. Ja, precis, det måste vara mellanrum, annars så drar den ut ur hoppen. Redan nu tycker jag det ser ganska coolt ut, som att det är en riktig uppfinning. Om vi då använder oss av två stycken sådana här observers då. Och så ska vi se om vi kan klickulera den här. Klick! Så! Har du ploppat ut nu? Haha, kolla! Sticks, okej, okay, nice. Så det enda vi behöver göra är att klicka sönder de här så att det inte droppar in något mer än dem då. Vi måste ha såna där. Vi testar med några bambu. Inte alla. Vi tar och växer upp några. Så det, under tiden som jag håller på och bygger här så får det tillverkas lite mer här. Så. Och om vi nu trycker in bambu i de där två. Då kommer det skapa pinnar. Men ligger det bara en så kommer det inte hända ett skit. Och då spottas du på sidan också. Aha! Ja, det där får vi lösa. Då får man sätta typ, ja, men om man vill se det, så glas på sidan. Men, kan jag lägga in saker i den här också? Nu använde han en crossbow första gången. Gapow! Ah, ja, det är inte därför jag är här. Jag ska ta en hopper här. Så en hopper ner i den. Och då, om jag slänger ner bambu i den här då. Då la den in pinnar och så, precis. Ja, då funkar det ju. Så det enda jag behöver göra nu är att få ner bambu i den där. Då kommer den hela tiden att crafta såna här pinnar. Det är ju, fy fan, det här är ju skitbra. Det här är ju svinenkelt. Så nu behöver jag ha en gräsplätt här uppe. Nej, jag behöver ha räls först som lägger in i den. Och nu sa han så här, du måste bygga det snyggt. Så, ja, hur bygger vi det här snyggt? Det här är ju inte särskilt snyggt till exempel. Vad snackar han om? Ja, Whippets bygger inga snygga grejer. Det är ju bara Keb som gör. Affär, så jävla stora krav kan han ju inte ha på mig. Va? Och vad är det för fel på den här då? Det är inget fel på den här farmen. Om jag tar bort den här trappan kanske det ser bättre ut. Är det så? Nej, jag skiter den nu. Det är ju inte därför jag är här. Jag kom hem för att hämta lite glas. Alltså, som det ser ut nu så är det här en väldigt, väldigt enkel uppfinning. Det bara går in här och så klickar det. Om jag nu sätter glas på utsidan så här så kommer det se lite coolare ut i alla fall. Det gör ju också att grejerna inte ramlar ut. Så nu ser det ut mer som en uppfinning. Den här kistan ska ju egentligen vara dubbel också. Sisådär. Då kan man fortfarande öppna den för att det är glas och hopper. Så nu ska vi upp på den där och... ska se. Oh, det har blivit såna här. Behöver ju scaffolding för att kunna göra... eller jag behöver string för att kunna göra scaffolding, ska jag säga. Om jag ville haft en snygg byggställning istället för att använda block. Som jag hade tänkt att göra nu. Här i alla fall så kan det gå räls fram och tillbaka. Och sen då ovanpå den här så lär det ju vara gräs. Alltså, ja, men det, ja, jag tror att det är någonting på gång här. Jag tror vi kan fixa något coolt. Då har vi ändå, jag vet inte hur många block det här blir, men det blir nog väldigt många potentiella pin-grejer. Hur fan blir det här förresten? Det måste ju ramlas ner här, ja. Ja, men ska vi göra så att vi bygger, ja, det blir så. Vi bygger gräset här. Och på de här så kommer det vara bambu. När bambun förstörs, då kommer det ramla ner på en minecart där nere. Och den aktiverar vi där, och den aktiverar vi där. Och så puttar vi, kan vi putt. Så, nu åker det fram och tillbaka. Så nu ska den samla upp och sen lägger den ner i hoppen. Det borde ju vara så här jävla enkelt egentligen. Och sen för att få dem att gå sönder så sätter vi då pistons väldigt, väldigt högt upp. Det här ser väl coolt ut, va? Jag vet inte. Jag vet inte hur höga de här kan bli. De kan ju bli jättehöga verkligen. Här är vi några som har växt sjukt lång tid. En katt! Hej kissen. Hur högt kan det här vara? 10-15 block va? Om jag tar ner den sån här så får vi se hur många det är. Vi har i... där ska vi slänga ut dem här. Så.
och så hugger vi ner en. Får vi se hur hög den blir. 14. Ja, men då så. Ja, 15 där då. Okej, så om vi sätter det på det 14:e eller typ 10:e blocket kanske. Kanske räcker med 10 block upp. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Varför hoppar jag upp utan pistons? Det är ju idiotiskt. Varför är det ingen som sover? Det är också idiotiskt. Men jag är ingen idiot, jag sover! Den här är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bred. Så jag behöver göra pistonas. Vad är det jag saknar då, ass? Är det plankas? Jasas. Här uppe ska det ju vara en liten observer. Liten observer, se sådär. Nej, fel håll. En liten observer, se sådär. Nej, det blir upp och ner. Så, nu. Så den tittar fram där. Och när det växer upp här uppe, då ska den kapa allting. Så då måste vi dra ner redstone. Oh my god. Titta, vad fint. Så där, så nu har vi pistons överallt där. Och de slår på det andra blocket, vilket gör att det kommer ramla ner. Då måste vi också ha någon sorts mur på den här sidan, så att det inte ramlar ner på marken. Har jag råd att ha glas? Det är lite fint med glas faktiskt. Look at my horse. My horse is amazing. Give it a hole. My horse is amazing. Vad fint det blir. Alltså, jag försöker att göra det lite fint i alla fall. Ja. Ser att jag har kommit en bit i alla fall. Den kommer samla upp nu om jag droppar ner såna här. Då kommer den, tror jag. Ja, precis. Där samlar den upp. Ja. Det kommer bli bra. Jag måste bara göra världens mur nu. Jag tänker att jag har glas på framsidan och på varsin sida här då. Så kommer det se lite finare ut. Precis. Då kommer det inte att ramla ner på marken. Och då kommer det bara att ramla ner under där. Och då... Är den grejen längst upp där? Det här är en observer, så att den kommer titta och skicka precis. Ner. Den skickar ner redstone-signalen. Varför är den så högt upp? För det, jag vill ju få så många pinnar som jag kan. Var skulle du satt den? Jag skulle ha satt en observer på varje piston. Och så hade jag satt den skitlågt ner, så hade den smält varje gång en växte upp. Ja, det kanske är smartare, fan. Ja, det är mycket smartare. Ja, då sparar man plats. Så blir den kompakt som fan. Ja, men då, så gör vi istället. Det blir mycket bättre. Det är inte jättedyrt egentligen. De är ju inte svindyra. Nej, nej, oh nej. Det där är ju bara... Det är väl bara redstone och kvarts, tror jag. Jag tror det. Jag ska till Nether. Åh, vad hittar du på där? Jag ska döda skelett. Usch, hata skelett. Jag ska fixa Witherhead. Åh, du ska göra det. Jag har sett att du har en sån här beam of light, Mother Trucker. Ja, precis. Men jag vill ha fler beams. Oh, jag tänker, det hade varit nice att ha en sån speed beam i liksom center av byn. Oh, jäklar, då blir vi Speedy Gonzales. Arriba! Ja, men eventuellt kanske se ifall jag kan få tag på någon huvud. Det är inte jättekul, men önskar lycka till. Nu har du ändå looting. Lycka till! Hej då! Ja, det var hans lilla äventyr. Men titta här, han har helt rätt. Det är som man säger, vi skulle bara kunna sätta observers egentligen på raden ovanför här och sen koppla ner med redstone. Det är ju sant. Så gör vi. Men jag kommer gå hemma och göra scaffolds nu, för nu är jag fan trött på att bygga pelare av cobbled. Jag har aldrig uppskattat scaffolds egentligen, men jag tror att jag kommer börja göra det här lite mer nu. Hej Whippet, vad gör du där nere? Hej, ja, det är bra. Det är ju ändå ett väldigt, väldigt bra sätt att komma upp snabbt och sen kunna ta bort sin chauffräs. Vart är de där scaffolds? Där var de, scaffolding. Så, 36, det blir skitbra. Men då menar han att vi ska ha en observer på varje sån där som skjuter ut. Kanske man skulle ha, men svårare blir ju att koppla ner redstonen till varje observer, eller till varje piston i så fall. Blir inte det lite klurigt, monsunregn. Och först och främst, aj, så måste vi ta bort det där. Så jävla dumt, jag behöver bara sätta den fram. Oj, men fel håll. Okej, det blir dit jag tittar. Det är det som är så jäkla dumt, kolla här. Så. Så när det dyker upp en grej här, då kommer det skicka ett redstone-signal. Och då måste vi skicka ner den signalen till den där pistonen på något vis. För det är väl inte så att den kan skicka in direkt så här, va? Jag sätter den så här, att den skickar in. Det kan jag inte tänka mig. Nej, den märkte inte ens av det ju.
Eller? Ja, det vet jag inte, för jag är inte på den sidan i och för sig. Åh, hej! Jo, det gjorde den. Den skickade en signal. Bra, då ser den i alla fall bambun. Hur fan får jag ner signalen? Skickas den signal uppifrån också? Den rörde sig nyss, va? Vad fan? Om jag sätter dit den här då? Nej. Jo, vänta. Ha! Vänta, nu kan jag bara koppla så här ovanför. Jag behöver inte ha den här raden ens. Don't tell me I found a way. Går du göra så här? Hopp, hopp. Oh my god! Och så skickar den ner dit. Och så åker det in i den där. Som jag fortfarande måste observera med observers. Så där, nu åker den ner pinnar i den. Ja, nice, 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 nice. Så, mer pistons. Vart fan, har jag gjort av med alla pistons? Ja, men den här pistons har sett ut, ja, precis. Då är det bara observers kvar. Och den här glasmuren. Som inte behöver vara så hög längre. Många är det då som fattas? 4 observers, jajamän, det fixar jag. Måste bara hemma hämta redstone först. 1, 2, 3, 4. Nice, jag tror att det här är allt vi behöver. Ska med oss lite redstone, det har vi där, ja. Nu babblar jag mycket, jag är så exalterad. Fan, det ser ju coolt ut, ja. Pinmaskin 2000. Så där, då ska det vara klart. Och då ska jag ta bort dem där. Hugga bort här, titta. Räckte med att det ändrades en liten plutt bara. Så varje gång du kommer ut, om du kommer upp en här, så kommer det kapas. Så kanske jag ska höja bara ett steg på varje. I think we're done here. Så bort med scaffoldings. Sådär, ja. Och bort med, den där får vara kvar. Kanske man, det här var inte snyggt. Nej just det, jag kanske inte behövde. Behövde jag dem där? Jo men det behöver jag ju. Så jag måste koppla in repeaters där bak. Hade jag det på mig? 4 stycken där, ja. Okej, då är det bara där kvar. Dutt, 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 dutt. Och nu borde det vara helt färdig. Måste bara se till så att det inte ligger något skit i den där. Nej, den är tom. Bra. Då slänger vi in de där. Och så. Och så craftas det pinnar. Pinmaskin 2000! Fan vad gött. Pinmaskin turbo 2000. Så nice. Det här kommer bli fullt till slut. Men än så länge så går det bra. Den är ju inte så snabb. Alltså det växer ju upp ganska snabbt. Men där ploppar upp en till exempel. Jag skulle vilja se när den föder. När den föder och kraftar. Nu ser man inte kan bone meal de här också. Skulle man kunna lösa det snyggt. Är det... Oh, för fan, det saknas block där också. Damn it. Ja, jag är nöjd. Det funkar säkert jättebra det här. Tumma upp vidare för lidare och mina superduper maskiner. Hoppas ni har haft kul när ni tittar på det här. Och vi ses i nästa avsnitt. Då vet jag inte vad som händer. Vi får se. Jag har byggt massa maskiner så det är coolt. Har lite automatiserat på gården. Hej då! Ha det bra! Wee!